Ja, det är massvis med vinnare nu när påskåtfesten hamnat här i småländska Älmhult. Och vi får nog sätta igång direkt om vi ska hinna med dem alla. Är ni redo? Ja! Plats på scen för Inger och Kjell-Åke Månsson! Hörrni, vad skulle ni göra om ni fick lite extra pengar? Ja, vi tycker om att resa, så kanske vi tar en resa. Vem bestämmer resmålet? Är det du eller Maka? Det är i alla fall inte jag. Nej. Okej, Inger, vart går din drömresa då? Ja, vi har en son som bor i USA, så kanske vi åker dit en gång där. 35 636. Du har vunnit dryga 71 000 kronor. Man blir knäsvag. Tack så mycket. Det var en väldigt stor summa för en pensionär. Nu kan du åka till USA och hälsa på sonen. Stort grattis till resa. Nu tänkte jag bjuda på lite underhållning, så jag säger välkommen upp på scen till Elias Place och hans band. Du blev ju lite av en sensation på internet. Berätta om det. Där jag bor håller ju alla på med sport. Och så när jag började med min YouTube-kanal, då blev jag lite trakasserad för det. Till slut då blev min mamma helt less, så hon twittrade om det. Alltså då började folk bara backa upp mig jättemycket. För jag är ju liksom ingen sportintresserad direkt. Inte jag heller. En varm applåd för Elias Place. Jag satsar allt. Känns ganska ballt. Allt står på munnen för mig. Det är ganska crazy på något vis. Det känns ballt. Jag satsar allt. Jag bränner pengar överallt. Är det lite kallt? Är det lite kallt? Tusen tack, Elias Place. Vilket drag. Men du Marie, om du får liksom drömma fritt lite grann, vad skulle du göra om du fick lite extra pengar? Jag reser med. Varsågod och dra! Du var ivrig. Okej, kör! Stort grattis till dryga 106 000 kronor! Då har det blivit dags att avslöja vem som vinner en ny Volvo V90 D3 värde 395 800 kronor. Och vinnaren är... Kristel Ahlberg! Grattis! Hur känns det här? Känns jättebra. Du vet att du borde rätt postnummer också, så får det här 8 772 kronor. Lite bensinpengar och sådär. Tack! Härligt! Jag vill åka och hälsa på mina barnbarn som bor i Dyö med bilen.